jag tycker att kemi finns överallt omkring oss och jag dessutom kan kombinera det med matte, så tycker jag att det blir fantastiskt bra. Det är ganska litet, alltså man får väldigt nära kontakt med sin klass och sen har man bra kontakt med sina lärare. Man får hjälp ganska direkt när man behöver det. Och så är det en variation i vår utbildning. Dels det teoretiska, sitta och plugga här på campus och ha möjlighet att få laborera.